Hallå där! Så har vi kommit till Gävle som ligger strax söder om Piteå. Gävle är en legendarisk ställplats eller rastplats, vilket senare har gjort att det har blivit en ställplats. Idag för första gången så har vi faktiskt fått varit upp i fyren här. Och jag har varit ända uppe på toppen. Kan man klättra. Så att jag tänkte att ni skulle få hänga med upp en sväng. Så ni får se hur det ser ut. För övrigt så är det en jättemysig rastplats också. Bakom mig så har vi lite, man kan köpa lite fisk. De har restauranger med rättigheter och man kan gå och äta lite gott. Oturligt så tog vi en O'Learys burgare nere i Skellefteå, vilket vi lämnade bakom oss. Och vi har hört en hel del om den här ställplatsen och den är fantastiskt fin här faktiskt, ordninggjord. Eftersom vi bara ska sova över natten och sen dra vidare förhoppningsvis så blir det pitepalt imorgon, hörni. Det är ju väldigt smaskigt. På paltserian i Piteå. Ett måste om man passerar Piteå absolut och stanna till och köpa lite pitepalt. Om inte annat äta på plats om man har möjlighet till det. Fantastiskt gott och rekommenderas varmt. Som sagt, jag har ställplatsen bakom. Är fantastiskt fin här faktiskt. Ordninggjord med konstgräs på platserna, välgrusat. El kostar 200 kronor per natt om man ska stå där. Och jag tror 100 kronor tror jag det kostar utan el. Finns även tömning och fyllning av allting och ett litet servicehus naturligtvis. Men som sagt, eftersom vi ska dra vidare imorgon bitti så tyckte vi att vi sover på rastplatsen bara. Så att
Ja, jag tror inte det blir så mycket mer för idag i alla fall. Det har varit en händelserik dag och en del bilåkande. Vi startade alltså i Vilhelmina i morse. Och tanken var att undkomma den här gråa, tråkiga himlen med allt skit som kommer ner hela tiden faktiskt. Men vi har inte riktigt lyckats med det. Men vem vet, imorgon ska det vara fint, säger de. Så att, vi håller väl tummarna på det. Vi stannar till i Umeå. Umeå fanns ju ingenting att ställa sig på egentligen in i stan. Det är klart man kan stå på en parkeringsplats egentligen om man har lust med det. Men vi kände inte riktigt för det. Och det regnade ganska häftigt i Umeå också när vi var där. Och då tänkte vi att då drar vi vidare till Skellefteå istället. Och Skellefteå var väl en liten stad där det. Känns som man håller på att bygga om hela stan egentligen. Och vi hann väl lagom komma in på gågatan i Skellefteå, så började det regna där också. Var vi borta och kollade på det här bonstan till över gamla kyrkan egentligen från, jag tror att det var från 1700-talet vill jag minnas att det var. Fantastiskt fina gamla hus som ni kommer kunna titta på. En mysig miljö och tydligen så privatägs alla de här gamla fastigheterna av privatpersoner. Så det är ingenting som Skellefteå kommun styr över. Dock så har det dock brunnit ner ett antal gånger det här stället. Men man har lyckats bygga upp det igen och det sköts och man försöker hålla efter det så gott det går. Ja, och som sagt, imorgon blir det Palserian och Mumsfillebabba. Och håll i hatten så får ni följa med dit också.